Den är 4-4. Fuck. Ja, jag har problem här. Grymt problem. Jag kommer inte bli av med den här killen. Jag kan liksom inte flyga rakt, det är ledsen. Då blir jag nedskjuten direkt. Ah, shit. Jag försöker ändå. Kom igen. Snyggt, här kommer du. Han är på mig, tror jag. Okej. Den här killen är på väg åt fel håll. Han måste svänga för att komma åt rätt håll igen. Så vi kan utnyttja det. Åh, stiligt. Såg jag han. Åh, jävlar! Ja. Jag såg inget, det var svart liksom. Härligt. Fy fan, vad grymt! Okej, då åkte jag på landa då. Här är jävla guld då. Ja, visst.